Oj, nu kommer den där. Ja, just det. Det är fight som fan vid husen här. De här stenarna där. Ja. Inte bra alltså. Jag tror att det är några på kullen till vänster om oss också. Ja. Oj. Ja, det är aj. Han var längst upp i huset. Ja, jag healar lite. Ja. Mycket. Ja, men skojar du? Ja. Stubba igen med det där. Ja, men nu ska vi se. Vi vill ju hit, typ. Ja. Var han ressad där uppe, eller? Där står han. Nu är det från kullarna. Ja, där. Nej. Det var en till bakom typ den stenen. Ja. Jag kastar lite smoke så något här.